Så. Ja, vi blev inbjudna hit till Solhult och vi fick frågan om vi ville vara med och visa upp oss och prata lite solceller. För att Christian trodde att det var många som var intresserade här. Så vi tänkte att vi berättar lite om oss, vi berättar lite om Christians anläggning här och lite allmänt om solceller. Och sen så öser ni på med alla tänkbara frågor som ni kan tänkas ha. Ja, det här är ju Christians och Johannas anläggning som vi ser på bilden här. Vi kan ta nästa. Vi då, Susanne och Thomas Gustafsson och Alexander. Vi startade Hallands energiutveckling 2012 och ombildade sen till aktiebolag. Det här är en väldigt spännande bransch att vara i. Den svenska marknaden är ju fortfarande i sin linda, men den ökar ju väldigt snabbt. Enligt Svensk Solenergi så har hela branschen alltså fördubblats årligen de senaste 5 åren. Och vi har ju följt den utvecklingen också. Vi är i... Ja, nu står det 4 här för att vi skrev avtal här med en till person. Vi var 3 i förrgår och nu är vi 4 anställda och vi kommer rekrytera ytterligare 3 till under året här för att kunna tillgodose den stora efterfrågan som det faktiskt är. Vi ser till att våra montörer är certifierade. I Sverige finns det ännu inga krav på att den som sätter solceller på taket ska egentligen behöva veta vad de gör. Självklart måste elektrikern var behörig och så för att sköta den inkopplingen, men just för takinstallationen så måste man än så länge inte i Sverige vara eller kunna något särskilt. Det finns inga som helst krav på det. Men vi har valt att jobba med dels då att man har snickarkunskapen i botten så man vet vad man gör när man är på ett tak, vad man kan göra, vad man får göra och hur taket ser ut. Men sen så skickar vi också ner våra montörer till Tyskland, till Schlette som är en av de största solcells monteringssystemstillverkarna och utbilda dem där då. För i Tyskland så måste man vara certifierad för att få lov att sätta en anläggning på taket. Och vi försöker jobba aktivt just för att öka upp kvaliteten i solcellsbranschen generellt kan man väl säga. Dels så vi får en hel del förfrågningar och vi försöker pusha på SP lite om olika, dels då med den här kvalitetsbiten för själva montaget. Vi blev tillfrågade av branschorganisationen Svensk Solenergi om vi ville följa med som enda företag till riksdagen och prata solceller. Så det var ju väldigt smickrande givetvis. Vi sitter med i en styrelsegrupp för att ta fram en utbildning på Campus Varberg för att utbilda då till solcellsprojektör och solcellsmontör. Och vi har valt att jobba med tyska leverantörer i huvudsak som lämnar bra garantier och som håller hög kvalitet. Dels är det roligare att jobba med och sen så är det ju mycket trevligare. Jag menar, sätter man upp någonting för att gynna miljön då vill man ju att det ska sitta där länge, det ska hålla länge. Varför ska man göra någonting halvdant? Så känner vi. Utan vi vill gärna att det ska vara bra rätt igenom helt enkelt. Ja, och Christians och Johannas anläggning här består av 52 stycken paneler. Där varje panel är då på 260 watt och det är en exakt likadan panel som står utanför det. Så totalt blir det 13 520 watt installerad effekt. Och det som är lite speciellt med de här panelerna det är det att de skiljer sig lite från vanliga solcellspaneler. För vanliga solcellspaneler då är det som så att då kopplar man dem samman i en lång, eller i, vi säger 20 paneler i taget och sedan då så fungerar de när ljuset kommer och blir skugga och sånt där, ja då blir det lite sämre och sådär. Medan de här panelerna, de har man flyttat ut intelligensen ifrån växelriktaren till varje panel. Så har man, vi säger takutsprång, man har olika väderstreck, olika vinklar, det kan vara skorstenar eller liknande. Eller träd som skuggar. Så ska man definitivt kika på den här lösningen för det är absolut den bästa lösningen. För då har man flyttat ut intelligensen så att varje panel arbetar individuellt. Mm-hmm. Och är det så då att det kommer skugga på en panel, ja då jobbar grannpanelerna med 100%. Medan i en vanlig solcellsanläggning där man har kopplat då 20 paneler i hemstäng, får man då skugga på en panel, ja då drar du ner prestandan på de andra 19 panelerna också. Mm-hmm.
Och så här ser själva den här optimeraren ut om man nu väljer att sätta upp en panel som inte har det integrerat. I den panelen då sitter den här optimeraren integrerat i panelen från start. Men det kan man komplettera med så att säga, om panelen inte har det. Till det så är det då kopplat till en växelriktare. Och den här växelriktaren den har då den främsta uppgiften då att göra om det från likspänning till växelström. Och det är den vita boxen? Ja, den vita boxen. En undercentral där. Och årsproduktionen är beräknad till cirka 12 600 kWh. Och när vi gör beräkningar så gör vi att vi tar fram klimatdata från just denna platsen då 20 år tillbaka tiden för att se hur mycket solinstrålning här har varit. Och sen så tar man då hänsyn till husets placering, vinkeln på taket och sen givetvis då vilka paneler det är. Och då kan vi få fram en ganska så verklig produktionssiffra. Och i det här fallet cirka 12 600 kWh per år. Jag frågar, det sitter alltså en sån här givare eller om man ska en optimerare. Optimerare, på varje resultat. Jajamensan, absolut. I just detta fallet. Ja. I detta fallet, okej. Har man en yta där man inte har problem med skuggning så behöver man inte ha det. Men har man alltså tillstymmelse till alltså skuggeffekter någonstans på taket med skorstenar eller olika väsen, då är denna lösningen absolut det bästa. Mm. Sen så gör vi också då beräkningar för hur ska då den här anläggningen sättas fast. Alltså hur ska vi dimensionera monteringssystemet? Så dels då så gör vi ju också då utifrån platsen. Vad är det för snö- och vindlastzon som den här fastigheten ligger i? Vad är det för vinkel på takets lutning och sådär? Det påverkar också då hur mycket snö- och vindlast som anläggningen klarar av. Så det gör vi ju då i ett beräkningsprogram för att se vilken förankring behöver det vara. Ja, och hur många som behövs. Och framförallt vilken dimension. Precis. Så att, om vi då tar som exempel då. Ja. Om vi tittar på, ska börja med att titta på de här. Krokar för tredje tak. Så finns det då olika dimensioneringar på krokar. Och det här är sånt som kan avgöra då när man tar in många olika offerter och undrar varför det är den ena billigare än den andra. Då kan man börja med att ställa sig en fråga, hur har de dimensionerat monteringssystemet? För här kan man nästan känna på vikten att det säger sig självt att den här är lite dyrare. Å andra sidan så är den här inte då anpassad för det svenska klimatet. Även om den kan se robust ut. Det handlar också om, har du någon liten skruv där eller? Jag har inte den lilla skruven, jag har inte. Nej, eller den är inte så liten. Då går vi och hämtar den. Det är en liten skruv som ändå ser rätt stor ut. Ja, precis. För de här då, det här är ju när det gäller tegeltak. För då kommer ju, då lyfter man ju bort pannorna först precis under där man ska sätta den. Och sen kommer ju en då panna under här och nästa läggs uppe på där. Och den ska ju förankras ner i bärande konstruktion. Så den ska ju ner i takstolarna, inte fästas i råspont. Så den ska ju ner då med en sån här 120 mm skruv ner i takstolarna. Och återigen då, om man istället då tar en sån här och så fäster med kanske en 30 mm. Ja, 30-50 mm skruv har vi sett exempel på också. Då är det också en sak som kanske kan vara en prisskillnad. Och som givetvis påverkar hållfastheten i det hela. Och i det här fallet som vi har satt här så är det sån här så kallade hangerbox som man går ner i bärande konstruktion. Och då finns det egentligen två olika varianter från vår leverantör. Och den här kallas då en hangerbox då med klicktopp och då fäster man skenorna uppe på här. Och den funkar jättebra att använda speciellt vid högre lutning på taket. Och har du cirka 40-45 graders lutning på taket, då har du inte påfrestning på själva den här infästningen som du har i det här fallet med låglutande tak. Då här är det bara om det är 15 eller 17 grader tror jag, det kan Christian svara på. Men det betyder lägre och då kan man inte använda den här, för att får man mycket tryck ifrån solcellerna i form av snö, så blir det som så här att den här viker sig och går rätt in. Och det är, tyvärr så är det så att den här syns på väldigt många ställen där det är låglutande tak och där det finns mycket snö. De här kommer inte hålla i längden. Använder man en sån här istället där man har en top hat kallas denna. Och då kommer trycket rakt ner i bärande konstruktion och då tar den betydligt mer.
Så att den här typen ska man använda då när det är låglutande, och den andra använder man med 40-45 grader slutning på taket. Så det kan vara bra när man börjar ta in offerter liksom och ställa lite frågor om, inte bara om själva panelerna. Panelerna är ju givetvis jätteviktiga också. Det handlar om garantier och liknande. Jag tänkte bara, man använder den andra när den är högre lutning, men man, det vill säga att det är tillräckligt att använda den tunnare eller den lite mindre, ja, när det lutar mycket. Absolut, absolut. Det är då inte snötrycket lika hårt mot taket. Så det är alltså, men det är inte fel om någon använder den. Nej, nej. Liksom. Absolut inte. Nej. Absolut inte. Nej, bara absolut. Ja. Absolut. Sen har vi då även någonting man brukar kalla säkerhetsavstånd, och det handlar om att man, anläggningar ska inte sättas allra längst ut i kanterna, alltså allra högst upp till nock eller allra längst ut i kanterna, för där är snö- och vindlastzonerna, eller framförallt vindzonerna, alltså de är så mycket starkare, vindkrafterna där ute, så man säger att det är ungefär 4 gånger så mycket starkare om man bara hade satt den ända hit ut än om man bara flyttar in den då 30 cm. Självklart kan man sätta det, men då i det här fallet så ligger det ju 2 skenrader under varje panelrad så att säga. Och hade man då velat sätta hela vägen hit ut, då kanske man hade fått ta ytterligare en skenrad under bara för att öka upp stabiliteten. Men istället då så kan man lika gärna flytta in det då 30 cm och även då uppifrån nock. Och framförallt att panelen aldrig går utanför nock. Och samma sak här nere, handlar det också mycket om att sätter man för nära hängrännan så fyller inte hängrännan någon funktion, utan då får man ju allt fritt fall helt enkelt över kanten. Så det är också sånt som man kan fråga om innan anläggningen sitter på plats. Ja, precis. Jo, en annan sak också, varför man ska sätta det så här. Det är ju så att alla paneler har ju en garanti. Och skulle det hända någonting med panelen, så kommer ju paneltillverkaren fråga, hur har den varit uppsatt, den här panelen? Eftersom det är enligt då den här garantin, så ska man ju sätta enligt monteringssystemstillverkarens krav. Och om Kletta då i det här fallet säger att den måste förankras i bärande konstruktion, den måste ha ett säkerhetsavstånd. Men om man ändå då sätter ut mot kanten och sen så undrar man, varför producerar inte den här panelen så bra längre? Så går man tillbaka till tillverkaren och säger att de måste ha något fel på den. Och så kollar de, nej men nu har ju satt den alldeles för nära kanten. För att det är som så att när man också sätter den nära kanten och inte stärker upp. Det som gör att paneler åldras, för alla paneler tappar effekt med tidens gång. Och det är det som brukar kallas effektgaranti. Man brukar prata om dels produktgaranti och dels effektgaranti när det gäller solceller. Och det som gör att de tappar, det är just att de utsätts för rörelse. Så ju mer vind och snötryck, alltså det är ingen rörelse som syns, men det är små rörelser som skapar mikroskopiska sprickor i cellerna i varje panel. Och det är det som gör att de tappar effekt. Och en sån panel då som